Meidi Bingolotto, Bingolotossa mukana. Ingves, Sparbanken säästöpankki, Lokalforsäkring lähivakuutus. Ska ingen mer sörja, Herren skall själv torka tårarna av. Hemma i himlen ska ingen mer gråta, ingen skall dö eller läggas i grav. Tänk vilket jubel, ja tänk vilket jubel, när alla frälsta har bärgats i hamn. Tänk vilket jubel, ja tänk vilket jubel, lovsångens ämne blir frälsarens namn. Hemma i himlen är smärtorna borta, ingen ska lida och plågas som här. Hemma i himlen ska ingen mer klaga, fullkomlig glädje ska fylla oss där. Tänk vilket jubel, ja tänk vilket jubel, när alla frälsta har bärgats i hamn. Tänk vilket jubel, ja tänk vilket jubel, lovsångens ämne vid frälsarens namn. Hemma i himlen ska lovsången brusa, mäktig som havet när vågorna slår. Hemma i himlen är alla förlåtna, rena hos Jesus i tronen vi står. Tänk vilket jubel, ja tänk vilket jubel, när alla frälsta har bärgats i hamn. Tänk vilket jubel, ja tänk vilket jubel, lovsångens ämne blir frälsarens namn. Lammet är värdigt, ja lammet är värdigt, han som blev korsfäst och köpte oss fri. Äran och makten ska hylla vår konung, målet är vunnet och där skall vi bli. Tänk vilket jubel, ja tänk vilket jubel, när alla frälsta har bärgats i hamn. Tänk vilket jubel, ja tänk vilket jubel, lovsångens ämne blir frälsarens namn. Tänk vilket jubel, ja tänk vilket jubel, när alla frälsta har bärgats i hamn. Tänk vilket jubel, ja tänk vilket jubel, lovsångens ämne blir frälsarens namn. Nu har vi ju verkligen Torkel Selin här ikväll, det missade väl ingen. Ett stort och hjärtligt välkommen till oss här på Bingo Lotto. Fredag kväll igen, snön faller som vita änglar där ute inför den här helgen. Vi har ju faktiskt söndag imorgon, så det känns lite extra festligt här ikväll.
Oikein paljon tervetuloa tähän perjantai-iltaan ja bingo-lottoon. Ja lunta sataa tuolla ulkona ja todella kaunis talvisää. Torkel Selin lauloi meille täällä ja Torkel laulaa lisää hetken päästä. Vi har massor av gäster här ikväll, men förrän jag berättar om dem så ska jag berätta att i Jakobstadsområdet är det störningar på sändningen ikväll. Dock icke någon annanstans, men i Jakobstads sändningsområde så har ni möjlighet att koppla över till Botnia TV-kanalen. Siis Pietarsaaren alueella meillä on pientä häikkää lähetyksen kanssa. Kaikki muut alueet ovat aivan ok. Tämä on asia, mihin me ei nyt voida mitään. Mutta jos teillä on mahdollisuus, niin vaihtakaa Botnia TV-kanavaan. Tehkää näin ystävällisesti ennen kuin numerot rupeavat tulemaan. Gör så innan våra nummer kommer, för då kan ni ju missa någonting. Vi har massor av gäster, som jag sa, paljon vieraita meillä on. Vi har våra föreningar som har blivit utmanade och klarat sig med den äran, får jag säga. Och då säger jag väl ett extra tack till er som köper lotter, som hjälper föreningarna fram. Och kom ihåg, köp också lotter när de inte är utmanade, för det stöder ju föreningsverksamheten här i vår nejd. Meillä on nämä haastetut seurat täällä ja he ovat tietysti selvinneet niin kuin he aina tekevät. Meillä on upeat seurat ja muistakaa tukea näitä silloin kun he eivät ovat haastetut. Vi har Otto-familjen här. Familjen kommer från Josund och heter Heir och ni får snart råka en bukett. Helt underbara tjejer. Jag tror jag ska tala med föräldrarna och fråga om jag får adoptera dem hela knippen här hem till mig. Jag har en pojk men tre flickor, det skulle nog vara smaskens. Det är så söta som små blommor. Så har vi då, som jag redan sa, Torkel Selin här ikväll och honom önskar vi ett lite extra hjärtligt välkommen från oss. Och ett extra hjärtligt välkommen också till Bosse, Bo Sandfrid Höglund, välkommen. Och han är förstås vår notarius publicus, stilig och precis som alltid. Todella tarkka virallinen valvoja. Hän katsoo meidän perään niin, että me ollaan niin kuin asennossa jatkuvasti ja tehdään kaikki just niin kuin pitää. Ja jos ei me tehdä, niin kyllä me saadaan sitä tietää. Ja Busse aina sitten järjestää kaikki asiat just parhain päin. Ensi viikolla Busse on myöskin täällä, siksi silloin meillä on country ja western teema. Nästa vecka får ni se Busse en helt annan mundering, för då har vi country och western teema här. Så då Busse är inte bara notarius, då han också den sjungande sheriffen. Så det blir häftigt. Men nu hör ni, gott folk. Nu ska ni få se någonting så sött, så håll i er i sofforna. För här kommer det tre tjejer som heter Heiri efternamn. I mitten står Ulrika. Där är Ulrika. Sen har vi Emelie, står här i randig skjorta. Och Madeleine står där. Och vet ni vad? Tillsammans är de 21 år. Och de fyller på samma dag. Alltså det är 20 år per styck. Och det är trillingar. Jag tycker att mamma och pappa är värda en applåd. Ja. Välkommen! Men nu var det ju så att det var bara en tjej som blev dragen ur lådan. Och vem var det då? Det var jag. Det var Ulrika det. Då får du en kram utav Otto. Så där ja, en jättefin kram. Vill ni stå kvar här med Ulrika? Men ni ska gå och sätta er. Men då får ni gå och sätta er. Tack ska ni ha. Hej Ulrika. Hej. Hur mår du? Bra. Du mår jättebra. Du berättade åt mig här före du kom att det var någon som vi skulle hälsa åt idag extra, extra mycket. Vem var det? Vår farfar i Hankmo som heter Gilbert. Jag ska hälsa till honom på födelsedagen. Vet ni vad? Nu tycker jag att vi alla tar och utropar ett fyrfaldigt leve för farfar Gilbert som fyller 80 år just idag då Ulrika är här. Han lever! Hurra! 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 Nu blir farfar glad. Nu lever han minst 80 år till. Visst? Mm. Åh, då man skulle få ha farfar så länge. Va? Är han snäll? Världens bästa farfar. Mm, vad bra.
Och så var det någon annan du skulle hälsa då? Mina klasskompisar i skolan. I vilken skola går du då? I Korsons skola i Karpere. Och på ettan? Mm. Går dina systrar på samma klass? Ja, vi går i ettan. Och jag hör, ni busar? Nej. Inte? Nej. Nej, men det var en pojke som ringde hit och sa att de busar så otroligt. Va? Nej. Inte? Det var fel? Mm. Nej, jag skojar bara. Inte har någon ringt hit. Jag vet att ni är jättefina tjejer. Visst? Mm. Är det roligt att ha två systrar? Ja, det är jättekul. Det är jättekul. Mm. Grälar ni någon gång? Ibland grälar vi. Ibland lite grann. Mm. Men vet du vad? Om man bryr sig så kan man nog ha olika åsikter i alla fall. Mm. Det får man ha. Och fast än man är trillingar så behöver man inte vara exakt lika. Nej, det är bra. Tänk om vi hade haft tre stycken Torkel här idag. Men han har inga tvilling eller trillingbröder. Nej. Han får titta på er istället och se hur bra ni har. Visst. Mm. Nu ska du få några lådor. Mm. Då går jag hit. Ska vi börja här upp? Du vet vad Otto brukar ha här, va? Ska vi se. Estrella står det där. Hoppas Otto att du har laddat upp med en jättestor låda, för här är det många hungriga tjejer idag. Åh, räcker det där? Gör det det? Jag brukar alltid se på pappor när då chipsen kommer fram och är samma min alltid. Här glittrar i ögonen bara. Stäng mig av här, en liten lång mysig film och mycket chips. Nu var det fixat. Bertil eller Cesar? Cesar. Ska jag öppna den? Mm. Skamfoto, färgfoton på en timme står det. Nu får du en kamera. Otto, hur den kamera har du? Får jag se. En blå jeanskamera. Och så skickar du in hela kameran och så skickar skamfotobilderna åt dig hem igen. Blir det bra? Mm. Då tar vi David, Erik eller Filip? Erik. Erik, har du någon som du känner som heter Erik? Som heter Erik. Ska vi se vad Erik har fixat hit då? Jakobstads bokhandel. En helt bokbutik? Nej, det tror jag väl inte. Ska vi se. Åh, ett Pocahontas-spel. Men det kan du ha roligt med dina systrar med. Visst får de spela spel med dig också. Nu ska vi se då längst ner någonstans här. Så här brukar det finnas alla möjliga stereon och grejs, och så vet jag att det kan finnas en resa här, men då gäller det att ta rätt låda. Mm. Har du bestämt dig, Göran, Håkan, Ivar eller Johan? Göran, Håkan, Ivar eller Johan? Håkan. Håkan. Och jag önskar nästan att jag skulle ta Ivar, för då skulle jag ha sjungt åt dig en sång, men vi får ta det nästa gång. Citymarket, en stereo. Har du någon stereo? Vi har en. Ni har en, nu har ni två. Nu blir det dubbel stereo. Vad blir det då? Opsan, hejsan, vilken anläggning. Men nu tycker jag väl verkligen att Ulrika Heir, 20 år, är värd en stor applåd. Och så niger vi vacker. Så niger vi. Är du nöjd eller ska du klaga på Otto nu? Nej, jag är nöjd. Du är nöjd. Då vill Otto ha en kram till. Har du sett han stå där bara och hänger? Så där, ja. Jättebra. Ja, så. Nu ska vi se. Ska vi ta en lapp här och se vem som kommer som gäst nästa gång? Om du tittar upp i taket och så gräver du riktigt och så ser vi vem vi har som gäst nästa gång. Tack, den tar vi. Så. Och så tar jag tre till som ska få trösten alla. Men man kan ju inte göra barnen ledsna, visst inte? Nej. Är du ett glatt barn nu då? Mm. Mm. Ulrika on todella tyytyväinen näihin voittoihin. Ja katsotaan, kuka on sitten ensi viikon vieras. Ska se vem som är. Och svaret är helt rätt. Och det är också en flicka. Hör du, nu har flickorna tur här. Hon heter Anna och kommer från Solv, är 9 år. Och Anna heter Korpisaari. I efternamn Anna Korpisaari. Du är gäst här nästa vecka då vi har västern tema. Så Anna, då får du dra på dig lite jeanskläder och en rutig skjorta så du passar in här.
Och vem fick tröstenallar då? Jo, Joakim Nyberg. Joakim Joberg tänkte jag säga. Joakim Nyberg från Jakobstad. Sara Ståhl från Petsmo. Och en till nalle gick till Sandra Westlund i Solv. Men gäst nästa vecka är Anna Korpisaari från Solv. Anna Korpisaari on ensi viikon Otto Vieras. Nu blir det barntävling. In med teckningen i bild. Otto har varit ute i skogarna och kollat och där har han sett någonting som han har försökt rita. Jag vet inte vad det är, en hund som har fastnat i en takkrona eller vad det är, men nej, det tror jag inte. Det här är ett djur som är väldigt aktuellt så här på hösten. Vad är det för ett djur som Otto har försökt rita? Det skriver ni på er Otto-lapp och skickar in. Siis toi kuva, niin kertokaa meille, mikä Otto oli nyt yrittänyt piirtää ja lähettäkää se meille. Nu ska vi spela ettans bingo, men först kollar vi vad vi vinner. Katsotaan ykkösbingon voitto, se tulee nyt. Ställ till en fin måltid. Hämta färska råvaror hos din kåtköpman. Gott och närande, allt från förrätt till efterrätt. Kun haluat tarjota parasta, käy K-lähikauppiaallasi. Parasta raaka-aineesta teet hyvää ja maukasta. För den goda sakens skull, K-köpmännen. Toja, ettans bingo och där har vi K-affärerna, K-kauppiaton ykkösbingon voitto. Ja numerat tulevat ihan nyt. Och numren de kommer med en gång. Nu kör vi så det ryker. Och här kommer det in textmeddelanden och grejs. Det piper och har sig. Men vi börjar med nummer 87. 87. 87, 87. 63, 6, 3, 63, 63. 38, 3, 8, 38, 38. 22, 2, 2, 22, 22. 58, 5, 8, 58, 5, 8. 55, 5, 5. 55, 5, 5. 29, 2, 9, 29, 2, 9. 25, 2, 5, 25, 2, 5. 56, 5, 6, 56, 5, 6. 34, 3, 4, 34, 3, 4. 76, 76, 76, 76. 71, 21, 71, 71. 15, 1, 5, 15, 1, 5. 68, 6, 8, 68, 6, 8. 61, 6, 1, 61, 6, 1. 69, 6, 9, 69, 6, 9.
051 51 51. Elva, etta, 11 11. Sjuttio, 73 73 73. Sextio, 60 60 60. Nummer 6 en enkel 6, numero 6 kutonen. Sjuttio fem, tjua, femma, 75 75. Femtio två, femma, tvåa, 52 52. Trettionio, trea, nia, 39 39. Ja siinä oli bingo. Mennään tauolle. Stort grattis till alla er som vann K-affärerna. Onnea voittajille, K-kauppiaat. Och vårt första samtal ramlar in på en gång. Hallå, Bingolotto. No hallå, hallå, Katta. No hallå, vem säger hallå? No gamla grannen, tvärsöva vegato. Är det sant? Ja, visst. Nej, men tjena oss, Christian Dahlin från Sandsund. Jo, känner du mig nu? Hej på dig. Hej, kör jag. Vilken nummer? No, vi sitter tre pinnar och tittar på, så vi tänkte ta nummer tre då. Ni sitter tre? Ja, vi tar trean. Är det far själv som har vunnit eller någon annan av familjen som har fegat ur och inte vågar ringa in? Det var nog mor som vann, säger det, men hon är så blyg, det här mor vid oss. Nej, men Bodil, vad är hen med det? Hur har du ändrat så du har blivit blyg? Jag minns inte alls från att vi var grannar att du var blyg. Ja, så det kan man ändra. Kanske vi måste flytta tillbaks. Välkommen, säger Bodil. Må, vad gullig du är. Ja. Trian kommer här. Expedition Österbotten, nu blir det resa av. Nu var det resa, ja. Nu ska vi se. Då väljer vi ju förstås först bland lag Syd som är Kristinestad, Kaskö och Närpes. Eller lag Nord som är från Karleby, Kronoby, Larsmo, Jakobstad, Pedersöre och Nykarleby. Vilka vill ni ha, lag Syd eller lag Nord? No, nu måste vi väl ha oss norrut nu. Tycker jag här. Vilken kommun eller stad? Ja, vad var det du har sen då? Karleby, Kronoby, Larsmo, Jakobstad, Pedersöre och Nykarleby. No, men vi ska överraska Bodil att ta Kronoby. Ska vi ta Kronoby? Vi ska göra det. Ja. Ja, då ska jag ta min lilla luntlapp här och slå upp Kronoby. Kronoby var så långt norr så jag kört förbi med samma. Men där har vi Kronoby. Vi börjar med Kronholms skeppsvarv. Kvarlämningar av gammalt skeppsvarv från 1674 till 1703. Skeppsvarvet finns på Jokesholmen i Kronoby. Eller så tar vi Café Säsboda, toppenmysigt sommarkafé, väl värt ett besök till småbönders. I Säsboda hittar du kaffe med tilltugg, snabbmat och ljuvliga hantverk.
Och sist men inte minst, Säljes camping, ett riktigt semesterparadis i Kronoby, naturskönt med möjlighet till fiskebad och lek. Kronholms, Säsboda eller Säljes? Nu håller vi oss till Kronholm. Vi håller oss till Kron. Vi tar oss i vart ni ska åka iväg i släktbussens spår. Tjena oss, ni ska till Avesta. Ja, det skulle hjälpa alla släktingar där då. Nej, men man kan få. Lite sent så du kan. Ni är ju ung och rask, ni skaffar er släktingar i Avesta. Ja, men det låter ju bra. Ja, nu ska vi se vart ni ska åka iväg. Ni åker iväg från Pedersöre här någonstans och så ner med Yngves buss och över med Viking Line och bor och lever flott på båten och äter frukost och bor i hytt. Och sen åker ni iväg till Avesta och bor på hotell. Från lördag till söndag och sen och kommer ni hem igen och så kommer vi och hälsar på och frågar hur ni hade. Men det låter ju bra. Stort grattis och trevlig resa. Tack, tack. Tack, hej då. Hej, hej. Expedition Österbotten. En resa med Yngves. Niinpä niin. Seikkailu Pohjanmaa meni tällä kertaa Avestaan Yngves Reestorin Yngves Matkojen bussilla. Christian Dahlin Pedersöresta ja Sandsundista lähtee vaimonsa kanssa tai jonkun kanssa sinne. Ja hän valitteli, että sillä ei ole sukulaisia siellä. Mä sanon, että niitä hän voi aina hankkia, jos on hyvällä tuulella ja vauhti päällä. Niinpä niin. Seuraava puhelu Nesta Samtal. Halloi, bingo Lotto. Ja hei, Ulla Maikron Sundum. Hej Ulla-Maj, välkommen. Tack. Christian får iväg med låda 3, men vilken vill du ha? Jag ska ta nummer 7. Du vill ha nummer 7, då sätter dig här på andra flanken då. Ja. Har ni någon snöfall i Sundom ikväll? Jo, vi har fått mera ikväll. Men visst är det vackert på något sätt då? Jo. Oj, oj, oj. Nu ska vi se vad som finns här i 7:an åt Ulla-Maj i Sundom. Nygård synsam. Oj. Oj, hör du, det här är ett jättehäftigt presentkort. Du får ett kort som du får köpa optik för och ett annat som du får köpa guld och silver och vad som helst. Jättefina smycken. Optikkortet är värt 325 euro och det andra kortet är värt också 325 euro. Så 650 euro går du och handlar för. Oj, tack. Det är väl värt ett besök i Närpes. Ja. Stort, stort grattis och lycka till med din vinst. Tack. Hej då, Ulla-Maj. Nygårds ur och guld i Närpes har ett brett sortiment av smycken, silverbestick, ur och klockor samt andra presentartiklar som förgyller vår vardag. Välkommen och bekanta dig med våra erkänt fina produkter. Välkommen. En riktig optiker garanterar. Vi lovar att glasögon köpta hos Synsam helt och fullt motsvarar dina förväntningar. Om det går sönder eller glasen inte fungerar byter vi ut dem kostnadsfritt inom ett år. Och tycker du inte om dina nya bågar byter vi ut dem inom 3 månader. Väljer du att byta in dina glasögon mot en dyrare vara betalar du endast mellanskillnaden. Summan av fördelarna kallar vi en riktig optikergaranti. Nygårds optik Synsam i Närpes. Se oikea optikko. Synsam. Niinpä niin, Ulla-Maille siuntioon meni tämä oikea optikko ja tämä kulta- ja hopea lahjakorttiarvo 650 euroa nimeltään Nygårds Synsam. Ja nehän ovat Närpiössä nämä kaupat ja kauppiaat. Välkommen till Bingo Lotto, vem har vi där? Hej Anneli från Kristinestad. Hej Anneli, hej. Välkommen. Tack. Vad roligt med en tjej från Kristinestad. Ja, det var nog dags. Det var nog dags, jo. Vad har du väntat på? No, mina nummer har gått tre, så vi ska väl tro med till någon annan utav. Ja, men Anneli, det är nog bra att inte vinna allt för mycket, för då kan ju det här kärleksturen ta slut om man börjar ha tur i lotteri bara. Det är väl nog så, jo. Det är nog att hålla igen lite. Precis. 7 och 3 har du farit iväg med. Vilken är din? Jag tar nummer 9 då. Du tar nummer 9 då. Ni plockar de här hörnen här ikväll. Vet ja. Inte varför allihopa undviker mitten. Vad är det som gör Kristinestad till ett så bra ställe att bo på? Ja, det är nog lugnt och fridfullt. Lugnt och fridfullt. Mm. En vacker stad. En vacker stad, sommartid åtminstone. Ni
Ni har mycket gäster på somrarna där har jag förstått. Och vacker trestad. Ja, det är det. Ja. Vi har ju Skattan här uppe i Jakobstad som är lite likadan och i Karleby finns ner i stan också en gammal trestad. Och vi ska nog vara rädda om de här gamla trestäderna våra. Ja, det får vi nog vara. Mm. Bor du själv i ett sånt område? Nej, inte riktigt. Jag bor nog i ett nyare område, ja. Mm. Men säkert, ett hem är alltid ett hem. Ja. Mm. Nytt eller gammalt? Det gör detsamma, bara man trivs och har det bra. Det är nog så. Här kommer nian. Tack. Åh, vad mörkt det blev där. Jag tänkte om du hade vunnit en säck med mörker. Jag skulle ha varit usligt. Hör du Ingves resa jul? Jaha. Och du har väl sett på oss så du vet hur det funkar? Ja, ja. Måste jag ta min luntlapp här bakom ifrån. Här med ålderns rätt så får man bli lite glömsk. Så ska jag ta manicken här, den här väldigt graciösa grejen. Och som du minns så trycker jag på den här gröna knappen. Och då du skriker Ingves för kung och fosterland, då trycker jag på den röda knappen och då stannar hjulet så småningom på någon av destinationerna eller på en valfri resa. Okej. Okay. Nu trycker jag igång. Har du harklat dig så du kan skrika så jag hör. Bra. Ingves. För sakta. Ingves. Bra. Då ska vi se då, där är Kolmården och Kemi och Tallinn och valfri resa och där får valfria förbi. Alltså Kolmården igen, ni kommer till bli ett helt gäng som åker till Kolmården. Jaha. Glada tjejer, Kolmården Stockholm, 2 nätters resa för en person. Resedatum får du välja endera i juni eller i juli. En helt underbar weekend för dig. I Stockholm. Tack, tack. Och så brukar jag ju säga som så, hälsa åt aporna från resten av aporna här på Bingo Lotto. Det ska vi göra. Det gör du. Bra, tack. Ha det så bra, hej då. Hej. Åk ut i världen med Ingves resor. Bekväma resor som startar dina hemgrytar. Vi har paketresor som passar oss alla i Österbotten. Du vet väl att du även kan boka alla dina resor hos Ingves. Läs mer i vår katalog. Ingves, täydellinen matkatoimisto, jonka suositut pakettimatkat vie sinut maailmalle. Kristiinan kaupungille meni tämä upea voitto Kolmårdenin matka Tukholmaan kesällä. No niin, mikä nyt sitten? Arpa numero, ei muuta kuin arpa esille ja katsotaan ensiksi, mitä hän tässä arvotaan. Vi ska kolla vad det är vi lottar ut på lottnumerallelle strax. Här kommer filmen. Tropiklandia. Och nu gäller det för er att ha de 3 sista numren rätt. Det är presentkort värt 36 euro så det är bara att åka iväg och plaska och ha det roligt vid Tropiklandia. Siis Tropiklandia lahjakort i arvo 36 euro, eli koko perhe ja sukusikkaa myöten melkein. 3 viimeistä numeroa oikein ja täällä tulevat numerot. Här kommer numren. 3 sista numren rätt, kom ihåg det. 3 viimeistä numeroa oikein. Ja teillä on lahjakort. 7-3-0-7-3-0. Och 3 siffror till. 4-5-9-4-5-9. Onnea voittajille Tropiklandia 36 euroa. Här kommer det mera film och det blir mera lottnummer. Sportia Matsun Jakobstad, en märkvärdigt bra sportaffär. Vi har de nya textilerna, den moderna sportutrustningen, både för proffs och amatörer. Sportia Matsun Pietarsaaressa, kilpailijan ja harrastelijan merkillisen hyvä urheiluväline kauppa. Precis, lottnummer, en konditionscykel, det kan säkert vara jättebra att ha sen efter alla julskinkor och grötar och allt vad vi har framför oss här och annars också. En jättehäftig konditionscykel värd 244 euro. Todella upea kuntoilupyörä arvo 244 euroa.
täällä. Se tulee nyt sitten se onnellinen voittaja. Här kommer den lyckliga vinnarens nummer. Och konditionscykeln går till nummer 40135401 35. Då ska jag få se om jag får en mic med mig och så ska jag gå och prata med Torkel. Här tar jag micken och vandrar iväg. Nu får ni försöka hänga med pojkar, det kan ni. Hej! Hej Katta! Hjärtligt roligt att ha dig här. Tack så mycket. Trevligt att vara här och se loket. Eller vad med dig menar jag? Snälltåget. Ja. Brukar de kalla mig? Jaha. Ja. Det tycker jag låter nästan bättre än loket. Ja, mycket finare. Snabbare och modernare. Jajamän. På alla sätt. Det är nog nästan lite med målfoto, men i alla fall. Ja. Du har varit i Finland ganska mycket i sommar har jag förstått. Och jag ska väl passa på att tacka dig att du har valt Pedersöre att göra din DVD i. Ja. Delvis. Ja. Jo, nej, men det stämmer. Jag tycker att det här är ju en sån otroligt fin byggd. Det är det ena och det andra, det är ju det att folket är så trevliga. Så att det är anledningen. Och så Thomas Forsblom förstås då, som jag kände sen han var liten. Är det så? Ja. Ni är gamla bekanta kan man säga. Ja, Thomas var inte mer än kanske 15 år när jag lärde känna honom. Och nu samarbetar ni? Nu samarbetar vi om en DVD som kommer lagom till jul. Så kan du göra lite reklam för den med detsamma. Ja. Köp på en gång. Köp på en gång. Allt vad ni har. Sats allt. Satsa. Där vinner man i alla fall. Nu har jag suttit och kryssat där hela kvällen. Jag har inte vunnit någonting. Jag har inte ens fått tre på rad. Men du har fått kaffe i alla fall. Ja, tack. Tack. Man kan inte få allt. Nej då. Nej, och en vän har du med dig så jag ser ju att du har tur i kärlek också. Ja, frun. Ja, det ser man. Min fru är första giftet. Din fru är första giftet, ja. Jag har en bekant som brukar säga att han är ungkar i fjärde generation. Yes. Tycker jag är ganska roligt. Ja. Mm. Vad är ditt nästa projekt? Den här kommer ut nu lagom till julen, den här CD-skivan, DVD:n. Ja. Och den heter? Den heter vad heter den? O store Gud kommer den att heta. O store Gud, Torkel Selin på väg. Det handlar lite grann om hur jag försöker berätta att Härnösand där jag bor, en vacker stad. Men följ med mig så ska ni få se någonting ännu vackrare. Då ska och så åker jag hit till de här trakterna. Mest S är väl frågan om. Men Torkel, vet du vad? Då kommer vi överens så här. Eftersom jag jobbar med turism här i Österbotten. Att nu börjar vi då ordna resor tillsammans, du och jag, hit till de här trakterna. Och visar dina kompisar i Sverige våra trakter. Självklart. Så får du underhålla och så visar jag vägen. Ja. Det blir väl bra? Trevligt. Toppen. Det blir bra. Vi pratade här före vi satt att det är inte så många som reser omkring och sjunger mera. Jag minns när jag var liten så tog min mormor med mig och lyssnade på Arthur Eriksson och Samuelsson. Så. Ja. Men det finns inte så många kvar. Nej, jag tror att vi är inte mer än en handfull som är kvar på heltid, som åker på heltid. Åker på heltid, hur mycket är du på vägen? Ja, cirka 10-14 dagar i månaden. Det är mycket det. Ja. Det blir många dagar på ett år. Ja, då. Det är husbilen som gäller. Så jag såg att det var en vinst att man kunde få en weekend i husbil. Det skulle vara för dig det. Det skulle vara trevligt att vinna. Vi ska hoppas på den åt dig Torkel så får du en upplevelse utöver det vanliga. Jajamän, det blir fint. Vad får vi höra som nästa? Finns det här också på din nya? Det här finns också med på den nya. Ja, och vad är det vi får lyssna på? I en gyllene kaross. Det är Alf Robertsson som har skrivit den här. Det låter spännande. Och jag tycker den är så bra. Det är lite med känsla för nästa bingolotto. Lite countrystyrk. Tack för det. Jag ska ta på mig hatten först. Ta på dig hatten och så ger vi en stor applåd åt Torkel Selin. Gator
Mattor av guld, din pärleport och Sionhull. Din änglasång vid flodens strand, allt drar mig hem till fridens land. Och gyllne stad, så kär för mig, min längtan står dit upp till dig. Långt bortom alla havens strand, den står beredd av dig, Guds egen son. Vilken stad i högdigt skrud vid tronen står och lovar Gud. De vandrat här på korsets väg, nu står det där och väntar mig. Och gyllne stad, så kär för mig, min längtan står dit upp till dig. Långt bortom alla havens strand, den står beredd av dig, Guds egen son. Kär för mig, min längtan står dit upp till dig. Långt bortom alla havens strand, den står beredd av dig, Guds egen son. Och vilken stad, så hög och ren, av jaspis guld och ädelsten. Mest dyrbart är att du och Jesus finnes där. Och gyllne stad, så kär för mig, min längtan står dit upp till dig. Långt bortom alla havens strand, den står beredd av dig, Guds egen son. Långt bortom alla havens strand, den står beredd av dig, Guds egen son. Tusen tack, det var verkligen med touch av Alf Robertsson, det må jag säga. Tack, tack Torkel Selin. Och så ska det sägas en gång för alla att Sundom heter Sundom och ingenting annat. Heter ingenting på något annat språk. Jag lär ha sagt Siunti här i farten och översatt det till någonting som inte finns. Men det gör detsamma, ni är Sundombor hela bunten. Sen hade vi också i en låda här som inte jag såg ett litet märke. Vi har några extra vinster ikväll, två böcker av Max Svedlund. Och Anneli Kristinestad, du vann Manifestet, boken som finns här. En ny bok. Vi ska låta ut Värvakullboken också sen senare. Som är vår närhistoria, verkligen. De här böckerna finns att köpas i bokhandlarna. Ni som vill ha en liten speciell julklapp åt någon kär vän till jul. Värvakull och Manifestet av Max Svedlund. Anneli Kristinestad, du fick den här som extra vinst. Tvåhands bingo, kakos bingo, lotterna fram och filmen kommer här. Restaurang Stormgården i behaglig miljö i Närpes. Kom in på lunch, ta ett stort salladsbord med hemlagade delikatesser. Öppet vardagar 11-21 och lördagar från klockan 15, söndagar 12-21. Gustav Vasa, den populära källarkrogen. God mat gjord på inhemska råvaror med tyngdpunkt på kötträtter. Suosittu källarkrovi Gustav Vasa, Vaasan keskustassa. Kumars restaurang mitt i Jakobstad. God lunch, mat, pizzor och alla karterätter. Vår specialitet är indisk mat.
Mars keskellä Pietarsaarta. Konditoriena konditori at 16 euroa 16 euroa här kommer numren lycka till hela bunten. Jag hoppas att ni vinner varenda en som tittar på oss. Så ska vi hoppas att Torkel vinner och så han får den här husbilen för några dagar. Nummer 90 90 90 90 87 8 20 87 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
06 89 89 89. 35 35 35 35. Och 31 3 1 31 31. Nummer 4, en enkel 4. Nummer 4, nelonen. Sjuttionio, sjua, nia, seitsemänkymmentäyhdeksän, seitsemän, yhdeksän. 10, numero 10, numero 10, numero 10. 19, 1, 9, 19, 1, 9. 39, 3, 9, 39, 39. 33, 33, 33, 33. 75, 75, 75, 75. 26, 2, 6, 26, 26. 43, 4, 3, 43, 43. 70, 70, 0, 70, 0. 32, 32, 32, 32. 22, 2, 2, 22, 22. 45, 4, 5, 45, 45. 82, 8, 2, 82, 82. 47, 4, 7, 47, 47. 25, 2, 5, 25, 25. 41, 4, 1, 41, 41. 84, 8, 4, 84, 84. Nummer 3, en enkel 3,
numero 3. Tjugofyra, tvåa, fyra, 24, 24 ja kakkosbingo oli siinä valmis. Vi går på en liten paus. Silikotek Jakobstad importerar och säljer bland annat arbetskläder, skyddsutrustning och verktyg. Vi säljer kvalitetsprodukter till privata och företag. Vi säljer även Tahiti och Noni. Vi söker återförsäljare även bland privatpersoner. Myyntiedustajamme kiertävät Kristiinan kaupungin ja Raahen välisellä alueella. Silikotek Pietarsaaressa. Välkommen föräldrar till oss för att bekanta er med vår helt nya förmånliga barnförsäkring Barnskydd hos lokalförsäkring. Isät ja äidit, tervetuloa tutustumaan uuteen edulliseen lapsivakuutukseemme, lähivakuutuksen lapsiturva. Grattis till alla er som vann restaurangerna, ravintolat. Voititte, jos teillä oli rivi tässä kakkosbingossa. Ska vi se om vi har någon på tråden. Katsotaan, onko meillä laatikkojen voittaja ja mikä ettei. No joo, hyvä. Hyvä ja Syyne från Jakobstad. Syyne från Jakobstad. Joo, Eklund. Hei Syyne, välkommen. Joo, hei. Vilken nummer vill du ha? Ja, vad se jag var rekvater i nu då. 1, 4, 2, 5. Det var 4 som på skolbetyget. Ja, här var din nummer på skolbetyget här. Ja. Vi måste förklara åt Torkel eftersom han har gått i Sverige i skola att vi har betyg från 1 eller från 4 till 10. Ja. Så om Syne hade 4 så då var inte han nog riktigt toppen i skolan om man säger snällt. Ja, vi ska inte säga något om henne. Vi säger inte något om henne. Nej, du är säkert bra på mycket annat än att gå i skola. Och jag tror på rösten att skolan är över för din del. Ja, för länge sedan. För länge sedan, ja vad bra. Nu ska vi se vad 4 ger åt dig här då. Ja, precis. Mm, det kanske blir en lyckonummer i alla fall. Jag hoppas. Lucia kryssning. Oj, säga. Oj, säga. Hör du tjäna med oss. Nu ska du i december med oss på kryssning. Jaha. Till Stockholm. Vi åker iväg en fredag och vi ska se på Kikki, Bettan och Lotta på cirkus och vi ska bo på Hotell Foresta och äta och ha jätteroligt. Då får jag ta någon med mig. Du får ta en med dig som uppför sig. Ja. 850 euro är den här kryssningen värd. Jaha. Hoppsan. Nu blir det att börja stryk vit kjort och hör då. Ja, just så. Hjärtligt välkommen med oss på kryssning. Ja. Stort grattis. Ja. Hej. Ja, hej. Årets bingolotto Lucia-kryssning. Vi åker med Ingves och Silja Line till Stockholm. Vi bor på Hotell Foresta. Vi ser Kikki, Lotta och Bettan på cirkus. Bingolotton Lucia-risteily Tukholmaan. Matkustamme Ingvesin ja Silja Linen kanssa. Asumme Forestassa ja koemme huippuviihdettä. Niinpä niin, Pietarsaareen meni suunnelle tämä Lucia-risteily ja otetaanpas seuraava puhelu tänne meidän mukaan. Vi tar in nästa samtal, så fort vi bara hinner. Här kommer det. Bingolotto, hyvää iltaa, god afton. Hej vaan, Richard från Jakobstad, hej. Nej men nu är ju Jakobstad igång. Precis. Hej var inte illa. Nej. Nu är det Jakobstadbornas tur. Syne får iväg med låda 4 eftersom det var hans mest kända nummer på betyget. Vilken var din? Var det 8, 6? Mm, ska vi säga nummer 8, ja. Ja, det skulle jag nog ha tagit. Mm. Vad har du gjort för spännande idag, Ann-Britt? Nu vet du, inte något mer spännande än vanligt. Jobba på bara. Jobba på. Var jobbar du någonstans? No, jag jobbar på ett kontor inne i stan. Precis. Mm. Och det går bra? Det går bra. Det går bra. Ja. Mm. Det är bra att man har jobb. Det är väldigt många som är utan jobb. Ja, det är nog värdefullt att ha ett jobb. Mm. Och ibland tycker jag väl lite som så att vi som jobbar idag, så vi jobbar så jättemycket så de här som är utan jobb kanske inte har någon chans att slippa till heller. Mm. Mm. Man kör långa veckor och långa pass hela tiden. Ja. Men så det är det i vårt samhälle. Det är tur då vi har bingolotto att koppla av med. Det är tur, det är bra. Mm. Här kommer 8 åt dig. Mm, tack. Och du fick en svart säck och möbler. Ah, åh, vet du, nu ska du nog få någonting så underbart härligt. Du kommer till sova som
5 små tomtenissar över jul här. Du har fått ett duxpaket. Åh. Från KK Möbler värd 630 euro. Vad bra. Så nu säger jag bara blunda, njut, sov gott och bara njut av din vinst. Mm. För det här är bekvämt och skönt. Tack ska du ha. Grattis. Tack. Hej. Hej då. Här står vi och har trevligt och mysigt som vi alltid har på Bingolotto. Peter saar en taas meni laatikko ja tällä kertaa Dux-paketti arvo 630 egua. Niinpä niin. Bingolotto, halloa, välkommen, tervetuloa. Joo, hei. Hei, vem är det som säger hej? Hej, Kerstin från Petalax. Från Petalax. Från Petalax, Kerstin, välkommen. Tack. Det låter lite skojigt i din telefon, men jag hör så det just och just vad du säger, så vi ska nog fixa det här. Ja, jag är inte hes så. Du är hes dessutom. Ja, jag kan ju hälsa åt Mattias, vet ni då vem jag är? Åt Mattias? Ja, jag kan ju hälsa åt Mattias. Mattias sitter där, alltså Mattias har ju varit som Bingo Otto gäst någon gång för länge sedan. Ja, jag är mommo åt han. Är du mommo åt Mattias? Hör du Mattias är mommo i luren? Tjenare, nu får vi nog ta Mattias in i bild så mommo får se Mattias. Kan vi få in Mattias i bild? Komma hit med katta Mattias, nu så ska vi se vad mommo tar för lådor. Kom. Nu hör du mommo, nu kommer Mattias i bild. Känner du till den här pojken? Jo. Mm. Är det världens bästa barnbarn? Ja. Här är jag, är det världens bästa mommo? Har du sålt bingolottan åt mig? Har du sålt åt mommo så vinner du? Ja. Vad duktig du är. Tycker jag Mattias är värd en applåd verkligen. Visst. Nu får du hjälp med Mattias. Nu ska vi fråga ut någon mommo Kerstin. Vilken låda vill du ha? Jag tar nummer 5. Du tar nummer 5. Då lägger vi den här blomman på här och så får Mattias upp i en mommos låda. Vad står det där Mattias? Vi ser bara Mattias rygg. Agrotrade står det och Mattias svänger på sig lite grann och kommer hit med mig. Så där ja. Hör du, nu har mommo vunnit kristallkrona värd hela 500 euro. Det kommer att se ut som vi är en ängel hos mommos. Det blir så fint. Grattis Kerstin. Tack. Vilken bra vinst han öppnat åt dig. Ja. Och dessutom har du fått den här Värvakull-boken så nu kan du sitta i kristallkronans sken. Och läsa Värvakull-boken om sånt som har hänt här i våra nejder. Ett stort grattis och så bajar vi åt mommo, visst. Hej då mommo! Glastillverkning i Böhmen har anor från medeltiden. Liglas för de anrika traditionerna vidare och exporterar produkter över hela världen. Kristallampans kristaller sprider ljus i rummet och ger klart och värdigt sken. Skaffa också du äkta böhmisk kristall, en satsning på dig själv och ditt hem. Liglassin kristallivalaisimet Böhminilta antavat kodillesi arvokkaan ja kirkkaan valaistuksen. Niinpä niin, kyllä tämä Bingolotto on tämmöinen ohjelma, joka sitoo ihmiset toisiinsa. Siinä oli nyt Matias täällä vieraana ja mummi soittelee ja saapi laatikkon. Ja hän sai tämä Agrotrade 500 euroa, eli kauniit kristallikruunut voi valita nyt sitten itselle. Ja myöskin tämä kirja sitten vielä kaupan päälle, Max Svedlundin kirjoittama Värvakull-kirja. Nu ska det bli lottnummer, så vi kollar ju på en film och vill veta vad vi vinner för något. Så fram med lottnumret gott folk, karpa nummer esille. Into my world, I found a pearl. She's got soul. She's got soul. I've been lonely so long. I stopped hoping I'd ever find someone.
Silja Line blir det ett presentkort nu. Jag flyttar på mig så att vi får fram alla föreningar här. Lite ljud är det nog i bakgrunden, men vi ska nog lotta ut Silja Line i alla fall. Vi börjar med att lotta ut presentkort värda 200 euro. Silja Line lahjakortti arvo 200 euro. Här kommer numren. Så fram med ert lottnummer så kör vi och tittar vad ni vinner. Och jag kollar lite uppåt på monitorn där och läser nummer 39058390058. Och nästa 200 euro till Silja Line går till nummer 36195361095. Och ännu mera på 200 euro ska vi lotta ut. Silja Line förstås. 28332283332. Och ännu en värd 200 euro. Och det är 38919389918. Med samma vägfarten så kan vi väl smälla iväg med två stycken värda 500 euro också, så har ni riktigt någonting att bita i. Men kom ihåg att ni också kan boka in er till vår Lucia-kryssning om ni vågar och vill komma med oss till Stockholm i december. Voitte myöskin ostaa näitä Lucia-risteilymatkoja meiltä. Lukee tässä arvassa, men här kommer numren på 500 euro Silja Line, och det är ju en bra botten också att ta fasta på om man vill åka med oss på resa. Och här kommer då första värt 500 euro och det är 36611366611. Ops, vad jag var nära. Det var nästan som man måste få ett halvt poäng för det där. 40083400083. Föreningsutmaning hade vi senaste vecka igen. Och det här är nog någonting som engagerar både föreningar och försäljare och byarna. Ni som bor runt de här duktiga ungdomarna och föreningsmänniskorna som är med i Bingo Lotto. Vi ska se, vi ska ta en mikrofon här och så börjar vi här längst bort. Och så ber jag min studioman att serva med mig med diplom. Och ni kommer från? Från Petalax. Från Petalax. Och ni blev utmanade på? 300 lotter. Och ni har sålt? 442. Stora applåder. Snyggt! Vad heter herrarna här? Säg. Kan du säga? Mattias. Ja, du var ju med just. Sebastian. Och du heter? Marina. Mm. Petalax, vad gör ni mest? Det är väl fotbollen som gäller. Det är fotbollen som gäller. Mm. Tack för att ni antog utmaningen och jag hoppas att ni fortsätter att vara lika duktiga att sälja åt alla Petalax-köpare av Mattias. Och då ska vi tacka alla fotbollssynårer. Det är de som har varit ute och jobbat. Som har sprungit från dörr till dörr och knackat på. Sålt. Så tusen tack alla. Det är bra. Tack. Snyggt jobbat Petalax. Och vem har vi här då? Anna-Lena. Maria. Och ni är från? Standard. Från Standard i Pormo. Och ni blev utmanade på, nu måste jag lunt här, 400. Mm. Hur gick det då? 419. 419, applåd igen! Hela Pormo spelar ikväll? Tror här, ja. Du tror här, ja. Ja. Det var roligt att vara utmanad. Ja. Är det? Mm. Är det ni tjejer som har kött om det här? Ja, vi är flera där. Ni är flera där, ja. Är det någon som ni vill tacka som har ställt upp för er? Sture och allihopa som har säljt och som har köpt. Allihop som har varit med. Sture ett kompani, hela Pormo. Mm. Tack ska ni ha, och här får ni ert diplom och så får ni ju också den här extra bonusen förstås som säkert kommer väl till pass i föreningskassan. Lycka till vidare. Och vem har vi här då? Caroline. Alexandra. Alexandra. Vem representerar ni? Jepp ungdomsorkester. Precis. Vad har ni något nytt på er repertoar? Jag tycker att ni är faktiskt en jättehäftig orkester, tycker jag. Vad har ni på gång i vår och i sommar? Ja, i höst nu så är det två julkonserter. Mm. Och sen i vår så blir det troligtvis konsert tillsammans med LaGaylia Fraser och Frank Ådahl. Då kommer jag. Okej. Okay. Mm, bra. Då kommer vi överens om hur. Vi hade utmanat er på 350. Hur många sålde ni?
360 watt. Snyggt. Applåd igen. Och så hade vi också utmanat Lady Team i Närpes. Men de tjejerna har träning ikväll och match imorgon. Och de har klarat sin utmaning också. Och herr Wikvård stod det om man där, så han får se till att Lady Team får sitt diplom. Och jag tycker att ni hjältar hela bunten faktiskt. Så nu tycker jag att ni ska ge er själva och varandra en stor applåd. Och så niger vi allihop, vi är nästan bara flickor här. Mattias, neg du nå? Nej, du neg inte nå, men du behöver inte heller. Nu tycker jag Mattias att vi ska utmana nyföreningar, visst? Mm, det gör vi. Och nu ringer ni in då ni känner på er att det här gäller ju faktiskt mig. Jag utmanar Petsmo skola på 250 lotter. IF femman på 200 lotter. Och om hela föreningen ställer upp och inte bara skidsektionen, så utmanar jag er nog på mera. Så jag hoppas att hela föreningen ställer upp. IFK Leplax rappar vi till med 850. Ni far som fladdermöss här över nejden och säljer lotter. Korsnäs FF tillsammans med IF Fyren på 400 lotter. Och Vörå IF på 350 lotter. Grabba tag i telefonlurarna, anta utmaningen, så råkas vi om en vecka. Petsmo skola, IF femman, IFK Leplax, Korsnäs FF och Vörå IF. Ring in. Nu blir det en liten film och sen ska vi lotta ut tjusiga priser igen. Men här kommer filmen först. Ota sinäkin haaveesi kivitipussa. Nyt tanssimaan! Viikonlopun tanssipaketti vain 52 euroa. Tervetuloa kivitippuun! Kivitippu lottar vi ut 4x500 euro. Kivitippu 4x500 euroa ja tässä tulevat numerot. Här kommer numret. Två föreningar har ringt in. Vi ska se då vilka vi har där. Hallå, utmaningen. Ja, hej, det är från IF5-man. IF5-man, och antar du utmaningen? Ja, hur många var det? Det beror på om hela föreningen säljer eller bara skidåkarna. Ja, nu är vi bara skidåkarna och vi är fem stycken som är jätteaktiva. Men då säger jag 200 lotter, då är jag väldigt snäll. Ja, då är du snäll. Ja, jag är snäll. Då säger vi 200. Hör du, jag tänkte bara säga så att eftersom inte vi ser på bilden, så hur har ni på studion? Vi spelar via Radio Vasa, för att vi är ju här i Torskär i Järby kärgården. Ja. Går det bra, som att det är ju inga som är jippon här nu som inte vi ser? Precis det. Nu måste jag be dig att du ringer upp oss efter sändning här, så kollar vi och redar ut det här. Ja, alldeles. Ska vi göra så? Ja, men vi antar utmaningen på 200 lotter. Det gör ni, det tycker jag är jättetufft. Och lycka till, och så hoppas jag att vi ses riktigt live utan radio nästa fredag. Yes, härligt. Okej. Okay. Tack för det. Hej då. Okej, IF580 haasteen vastaan 200 lippuja ja lappuja. Nej, heidän pitäisi myyä. Ja vielä yksi puhelu haaste. Utmaningen. Hallå, bingolotto-utmaningen. Hallå, har vi någon där? No, hej, Katta. No hej, vem antar utmaningen? Det är IFK Leplax. No men IFK Leplax, god afton. Jag tycker jag känner igen rösten. Ja, det är Frej. Ja, jag hör det. 850 lotter, säger jag. Jag tackar. Då tackar och tar emot. Jag skulle kunna säga 2850. Ja, då har det blivit svårare. Då har det blivit då att du tackar nå. Men då syns vi nästa fredag. Visst ses vi nästa fredag? Vi ses nästa fredag. Det gör vi. Lycka till, och allihop köp lotter av IFK Leplax och också IF Femmans gäng. Vi syns. Tack. Hej då. Okej. Och nu är det rusning på linjen. Utmaningen. Hallå. Haaste. Vielä yksi puhelu. Kerrottiin, että pitäisi tulla linjoja pitkin, ja niinhän se tulee. Hallo, utmaningen. Joo, aivan. Hei, no hei.
Jag tar utmaningen på 300 lotter. 350? Ja, det räcker väl om man dubblerar. Dubblerar till 700? Nej, men alltså på när vi normalt säljer. Jag säger 350 och så ställer hela Vörå uppe. Ja, då får man väl hälsa alla Vöråbor att det inte sitter lottlös nästa fredag. Det ska inte sitta lottlös i Vörå, allra minst i Vörå. Det här behöver man alla lotter som bara finns att uppbådas. Ja. Vi ska reservera alla vinster åt Vöråborna nästa fredag. Det låter fint. Det låter fint, så då klarar vi utmaningen. Ja, vi ska hoppas det. Så gör vi. Tack ska du ha. Mm. Hej då. Hej, hej. Och ännu ett samtal lär vi ha. Ännu en som vill anta utmaningen. Och vem har vi där då? Slipper ju inte vidare med programmet heller. Halloj, halloj, utmaningen. Mm, hej, sen är jag från Petsmo skola. Nå, hej från Petsmo. Välkommen till oss. 250 skulle jag vilja att ni skulle rappa till med. Nå, vi ska försöka. Det gör ni alldeles helt säkert. Hej, jag är övertygad om Petsmo skola, det är grejer det. Ja. Mm, toppen, vi ses om en vecka. Nej. Vi kan inte komma. Ni kan inte komma, men ni kan sälja desto mer. Ja, vi gör det. Då skickar vi ära och berömmelse och diplom och pengar till er istället. Tack. Vi gör så. Bra. Okay. Hej då. Hej. Och ännu har vi vår femte utmanade förening lär finnas på linjen och då har vi hem hela bunten. Det här är som till Valla får eller någonting. Inte för att jag aldrig har gjort det, men jag tror att det skulle vara så här. Det bara kommer. Ett samtal till, där har vi det. Då tror jag att det är någon från Korsnäs, FF eller J4. Hallå, utmaningen. Hallå, ja. Utmaningen. Har vi någon där? Ja. Korsnäs FF? Ja, det är det. Det är det, och du antar utmaningen på 400? Det var mycket det. Ja, 400 är inte något lite, men jag tycker det är riktigt lagom åt er. Korsnäs, FF och J4 tillsammans, det är ett riktigt kraftpaket det. Vi måste försöka. Ja, jag vet, ni behöver inte ens försöka, det kommer till gott som smör på heta stenar. Vi prövar på, får vi se. Ja, och nästa vecka det är ju country-tema, vet du, med sjungande sheriffen och allt möjligt, så då blir det nog tjäna oss. Extra drag. Ja, och nu njuter ni ikväll av Torkel här, så då är ni så laddade, så det är inte sant heller. Vi prövar. Vi gör så. Tack. Vi ses, hej då. Mm, hej. No niin, siinä oli haaste ja nyt tänne tuli kaikki noin, kaikki viisi samassa nipussa. Nyt arvotaan kivitippu, numerot nopeasti esille. Numren fort fram, kivitippu 500 euro, kivitippu 500 euroa ja numerot ovat. 29668296668. Och 38364383634. Det var där det då. Okej. Okay. Det kommer mer än nu. Jag tänkte det. 38277382777. Ja vielä yksi ja sehän tulee tossa. 35084350084. Nu får jag några små instruktioner här. Jaha, okej. Okay. Här har vi sett fel på monitorn. Sista numret på Silja Line vid Ro var på 200 euro var 38919 och inte 38918 som jag sa utan 38919. 38919. Siis kun vedettiin nämä sillä lailla 200 euroa, niin viimeinen numero oli 38919, eikä 918, siis 38919. Nu gott folk, tar vi treans bingo, kolmos bingo. Gör någon glad med en fin blomsterbukett. Blommor är en uppskattad gest. Kukkakimppu on arvostettu lahja. Yllätä ja vie kukkia kotiin.
blomster i stora mängder får man för 16 euro. Siis kukkia 16 eurolla saa tällä kolmos bingon pikku rivillä ja lähdetään hakemaan numeroita oikein vauhilla. Numero ottiu 80 80 80. 32 32 32 32. 4 en enkel 4, 4 4. 11 1 1. 11 11. 82 82 82 82. 5 en enkel 5, 5 5. 70 70 70 70. Och Otto sitter och flirtar med Ulrika där och de har blivit så kompisar. 26 26 26 26. 21 21 21 21. 16 16 16 16. 34 34 34 34. 24 24 24 24. 75 75 75 75. 46 46 46 46. 36 36 36 36. 90 90 90 90. 88 88 88. 43 43 43 43. 19 19 19 19. 71 71 71. 22 22 22 22. 84 84 84. 39 39 39 39. 3 3 3. 41 41 41.
0725252525. Kolmosbingo valmiina ja tauolle mennään. Demma system så finns i Närpes och vi saluför garagedörröppnare. Och dessa öppnare så är praktiska för alla årstider och dörrar. Och den kan kopplas till olika modeller av garage och halldörrar. En nyhet så är att Bemma system så saluför också vikportar. Från Bemma system i Närpes. Välkomna! Så där ja. I treans bingo vann ni blommor till blomsterhandlarna och bland blomsterhandlarna så finns också Backlunds trädgård, inte att förglömma. Siis myöskin Backlundin puutarha. Kolmos bingo, treans bingo, hallå, hallå. Karin Hagström här, hej. Och du ringer från? Purmo. Från Purmo. Du såg säkert kända tjejer här från Standard då alldeles just. Jo då, det var fina tjejer. Det är fina tjejer i Purmo. Det gjorde ett bra jobb. Ja, visst gör de. Alla våra föreningar gör väldigt bra jobb tycker jag. Oh, ja. Tänk att de har orkat med oss i, vad är vi, på 12:e året? Ja, det är fantastiskt. Mm. 1, 2 eller 6? Jag tar 1. Då tar 1:an och jag öppnar den med en gång och så ser vi vad som finns där åt Karin. Modeweekend! Wow! Vännen, vännen. Nästa fredag så råkas vi då jag här och då är du en helt ny kvinna. Wow! Kläder, smycken. Jag ser här på filmen allt vad du får. Totalvärde är 1 000 euro. Yeah. Här ska du sätta sprätt på en dag så jag önskar dig verkligen lycka till. Du är ledig nästa fredag och kommer hit till oss. Fantastiskt. Super, välkommen. Hej. Hej då. Välkommen till innestället i stan för både äldre och yngre. Njut av en god middag eller ta en sväng på dansgolvet. Vi garanterar att du trivs. Stadshotellet i Jakobstad. Kaupungin menopaikka toivottaa sinut tervetulleeksi. Viihdy ja nauti. Pietarsaaren kaupunkihotelli. Skumudets treffpunkt Shoestop erbjuder det mesta och det bästa i skoväg. Modehuset Maja, när du vill klä upp dig. Stiliga aukia herrkollektion. Damkläder, både trendiga och klassiska. Tyylikkäät aukian miesten vaatteet, trendikkäät ja klassiset naisten vaatteet. Muotitalo Maija. Sminke Church al Karina. Karina hoitaa meikkauksen. Glans och fägring från Öströms och Guldboden. Kohinoor ringar, sormukset, sveitsiska kvalitetsarmbandsyr, sveitsiläiset laaturannekellot, Leijon Bootsilver, Leijona pöytähopeaa, Öström ja Kulta-Aitta. Duoger Trykstabepentmin taksitrafikantina Jakobstad. Matkusta turvallisesti ja mukavasti Pietarsaaren taksiyrittäjien kanssa.
Då var vi tillbaks i rutan, siis mot viikonloppu, menin tällä kertaa Purmoon tänne Pedasören ja Kaarin Ille onne ja hänelle 1 000 euroa on arvo. Bingolotto, god afton. God afton. No hej, och vem har vi där? Rakel Vesko, ja. Och du ringer från? Purmo. Nämen. Mm. Nu är ni vild, nu flickorna är Purmo. Ja. Karin får ju iväg med en lodda, jag har en 2 och en 6 kvar. Vilken vill du ha? 6. Nummer 6 är det Rakels låda det. Ja. Då öppnar vi den med detsamma så behöver inte vi hålla dig på halster. Mm. Autofix, nu fick du det här, nu får du ta Torkel med dig. Jaha. Han vill ju iväg med husbil, han sa han. Det är bra. Ja, vi måste fråga ut hans hustru i första giftet vad hon säger. Jag tror jag har en här som nog säger något då. Jaha, så nu kan det bli mankemangne, men då tycker jag att ni reser era husbilar med respektive så då blir det bra. Ja, det blir bäst. Du har vunnit en husbil att ha en förlängd weekend. Värde är 400 euro och jag önskar er en riktigt trevlig resa. Oj, tack. Tack. Ha det så bra. Ja, tack. Ni kan ju åka iväg efter Torkel och se vart han far någonstans. Precis. Precis. Bra. Grattis. Och så hälsa till standardflickorna som har sålt lotterna. Här ska du göra. Ja. Det var de som sålt lotterna. Snyggt jobbat, tjejer. Bra. Hej då. Hej, hej. Hyr husbilen hos Nickes Autofix i Jakobstad. Vi har nya stora bekväma husbilar som för dig tryggt fram till destination. Hela familjen på väg med husbil från Nickes Autofix. Asunto auton vuokrat vaivattomasti Nicken Autofixiltä. Niinpä niin, tämä asuntoauto pitkäksi viikon lopuksi meni Purmoon myöskin ja tällä kertaa Raakelille. Kvällens absolut sista samtal tar vi här. Bingolotto, god afton, hej. No, Jari Purmosta, hei. Ei kai. Hyvä oo. Miten nyt näin Purmo jyrää? En tiedä, me kaikki pelattu C89 Leflaksi bingoarpoja. No niinpä tietysti. Ja standardin likkoja on sit myynyt kans sinne päin, eli kaikilla on nyt arpoja. Kyllä, nyt on mennyt hyvin. Nyt on mennyt hyvin ja voitotkin tulee sinne teille päin. Joo. Kato, kyllä se kantsi olla tässä pelissä mukana. Kyllä. Mä annan laatikko 2 sulle, niin saat sanoa ihan mitä lystäät, sen sä saat. Kyllä, kiitoksia. Otat sä sen vastaan? Kyllä. Hyvä, avataan loota. Sä oot menossa Lappiin. Jaha. Oletko hiihto- vai laskettelumiehiä? No, ehkä hiihto ennemmin. No niin, sit tää sopii vallan mainiosti. Sä lähet tonne syötekeskukseen. Jaha. 2 syöpymistä 2 hengelle, siinä on ruuat ja vaikka mitä ylellistä hienoa. Ja meet myöskin tämmösille pororetkelle. Joo, tämähän meni hienosti. Eiks ookki? Arvo on 500 euroa, ettei pahemmin. Oi, kuule. Mä vielä voitin risteilynkin 200 euroa. Tässä no niinpä. Merelle ja kaikki paikka. Nythän te menette ihan joka ikinen suuntaan. Joo. Oikein hyvää matkaa teille ja hyvää viikonloppua kans. Kiitoksia no teillekin. Niin, moi. Hei. Heippa. Heido. Hei. Syötekeskus är naturligtvis skidåkning, men det är så mycket mer. Vandring, äventyr, upplevelser. Syötekeskus betjänar dig året runt. Tervetuloa, Syötekeskus! Niinpä niin, se on ditjekti Jari till Purma, så tre vinster till Purma här på slutet. Syötekeskus. Nu tar vi resorna här som grande finale förrän ni får njuta av Torkel igen. Stockholms weekend ska vi lotta ut. Här kommer filmen och fram med lottnumret så ska vi se vem som åker iväg dit. Filmen kommer strax. Finner har de bästa förbindelserna och de bästa priserna från Kronoby och Vasa via Helsingfors eller Stockholm ut i världen. Finnairin sinivalkoisilla siivillä suoraan kotikentältä maailmalle Helsingin tai Tukholman kautta. Illaksi kotiin. Finnair. När du besöker Stockholm, kontakta oss på Scandic Continental.
Vi har alltid de bästa rummen, servicen funkar och dessutom är det mitt i stan. Kun käy Tukholmassa, ota yhteyttä. Scandic Continental. Stockholmsweekend och här kommer numret. Värdet är 850 euro. Arvo on 850 euroa. Scandic ja Finnair yhteistyössä. Scandic och Finnair i samarbete. 316653161665. Mera resor, kryssningar vill ni alla ha med Bingolotto-gänget till Stockholm. Här kommer filmen och sen kommer numren. Kör hårt, killar. Årets Bingolotto Lucia-kryssning. Vi åker med Ingves och Silja Line till Stockholm. Vi bor på Hotel Foresta. Vi ser Kikilotta och Bettan på cirkus. Bingolotton Lucia-risteily Tukholmaan. Matkustamme Ingvesin ja Silja Linen kanssa. Asumme Forestassa ja koemme huippuviihdettä. Inne lotten har ni kontaktnummer om ni vill köpa er med på denna kryssning. Det är också möjligt. Nu lottar vi ut 5 stycken Lucia-kryssningar och värdet är 850 per kryssning. Kryssningen är för 2 personer. Kahden hengen risteily Tukholmaan ja tän porukan kanssa. 3846438469. Arvo 850 euroa. 3105731057. Och ännu har vi 3 lyckliga vinnare ikväll och alla blir vi vinnare sen då vi får höra musiken också. 34198341988. Och vielä 2 arpanumeroa, ännu 2. 37775377775. Ja viimeistä viedään, den sista far iväg nu och det går till lottnummer 33140331400. Nästa vecka, hör ni gott folk, så råkas vi igen. Och då uppmanar jag alla som kommer hit som gäster att ni har lite countrybetonade kläder på er, lite jeans och rutiga skjortor och sådär. Det är lite maskerad till lika. Vi har borderline här. Vi lottar ut countrytillbehör och det säkert blir det höbalar och grejs här så jag nyser och har mig. Men det gör ingenting. Är det countrytema så är det. Och då har vi också sjungande sheriffen här. Flera lådvinster förstås och massor av spännande upptåg igen och utmanade föreningar. Och kom ihåg att stöd inte föreningarna bara då de är utmanade utan stöd dem alltid. Ensi viikolla tavataan, silloin meillä on countryteema, uusia voittoja, borderline viihdyttää meitä ja suurkiitokset tästä illasta ja önskar er alla en riktigt trevlig och fridfull helg. Så ses vi om en vecka. Lite sponsorfilm och sen ska vi ännu få njuta av Torkel Selin. Tack för ikväll. Med Bingolotto, Bingolotossa mukana. Ingves, Sparbanken säästöpankki, Lokalförsäkring lähivakuutus. Du har levt i många år och du minns det som igår. Den dagen då du gick din väg för länge sen. Och din längtan lever kvar, alla minnen som du har. Och jag undrar, ska du någonsin komma hem? Men den friska vind som följer dina segel, den dag du for blev snart en hotfull storm. Söker du en öppen famn, väntar här en öppen famn. Och jag undrar, ska du någonsin komma hem? När din väg är mörk och lång och du hör en gammal sång, kan du undra, varför gick du och från vem? Av de drömmar
som du har finns nu bara minnen kvar. Och jag undrar, ska du någonsin komma hem? Men den friska vind som fyller dina segel, den dag du for blev snart en hotfull storm. Söker du en öppen hamn, väntar här en öppen famn. Och jag undrar, ska du någonsin komma hem? Ja, jag undrar, ska du någonsin komma hem? Efter långa varma dagar, lugn och trygghet i ett hem, trötta ögon, knäppta händer, bilder från så länge sen. Minns du än de gamla orden? Gud som haver har en kär. Vart jag vänder mig på jorden, se till mig som liten är. Se till mig som liten är.